Öland. Vill du veta mer om vårt program, Peter Sommarsession, så kan du bara gå in på sverigesradio.se, klicka vidare till Musikguiden och sen Sommarsession. Där finns bilder och videos så du kan lyssna på tidigare program och ja, lite smått och gott. Men vill du istället stanna här så kommer jag att bjuda på en del intervjuer. Jag ska träffa Sveriges reggae-drottning Sister Sol och Jamaikas stjärntinte Christopher Martin och vi ska nog snacka kärlek och romantik. Men först ska jag skicka över mikrofonen till min kollega Jossan som är ute på campingen. Min underbara kollega Jossan. Vad händer? Jag står återigen på något dustigt campingområde på en festival. Ja, det är mitt jobb så det är inte så konstigt att jag gör det. Jag vet vad ni alla tänker. Snälla, snälla Josefin, hur ser egentligen Öland Roots-outfitten ut? Är det byxa av hampa? Är det jumper av dreads? Vet inte, men jag får gå ut och fråga helt enkelt. Jag frågar damerna här, så kommer i glitterväst och harumsbyxa. Hur ser Öland Roots-outfitten egentligen ut? Harumsbyxa och glitterväst. Jag har redan färg. Ja, och dreads har alla. Ska man egentligen ha dreads? Ja, för ni har inte det. Nej, men vi har varit och badat. Vadå, försvinner dressen då? Beware, ingen kommer bada på den här festivalen. Med resten av att bli av med håret. Ja. Då vet jag det, jag går vidare här. Aha, batik.